Välkommen till dagens föreläsning som handlar om matris- och vektorbeteckningar och system av ordinära differentialekvationer. Det här är från kapitel 5 i boken. Vi börjar med matris- och vektorbeteckningar. En vektor, V, här, det är en uppsättning av n reella tal, V1, V2 upp till Vn. De här reella talen kallas för vektorns komponenter. Och vi skriver att vektorn V tillhör Rn om den har n komponenter. Vi ska definiera vektorn genom vektorns algebraiska egenskaper. Och då börjar vi med summa. Hur summerar man två vektorer? Ja, då summerar man dem komponentvis. Så vektorn V plus vektorn W ges av summan av första komponenten V1 plus W1. Andra komponenten V2 plus W2 och så vidare upp till Vn plus W1. Så den har också en komponent i den här summan. Och vektorerna kan bara summeras om de har samma antal komponenter. Man kan också multiplicera vektorn med en skalär, alltså ett reellt tal. Det här reella talet kallar vi för alfa. Och det gör man genom att multiplicera alla komponenterna med det här reella talet. Så vi får den nya vektorn här. Igen tillhör Rn och den har komponenter alfa gånger V1, alfa gånger V2 och så vidare. Man tar en sån här speciell summa av skalärer alfa 1 upp till alfa n och vektorer V1 upp till Vn. Den här och bildar V som alfa 1 gånger V1 plus alfa 2 gånger V2 upp till alfa n gånger Vn. Då kallar man detta för en linjär kombination av vektorerna. V1 upp till Vn. Så V är en linjär kombination av de här vektorerna. Så kan man också räkna ut produkt mellan vektorer. Och vi ska prata om en speciell typ av produkt som heter skalärprodukt. Då har vi igen två vektorer, V och W, med en komponent i var. Skalärprodukten skrivs V gånger W på det sättet. Den ges av summan över alla komponenter och sen så produkten komponentvis. Så summan från i från 1 till n av vi gånger wi ger skalärprodukten mellan två vektorer v och w. Man kan också definiera längden av en vektor när man har skalärprodukten. Då säger jag att längden i kvadrat, vi skriver längden som absolutbeloppet av v, det är v skalärprodukt med sig själv. Så den blir alltså summa från 1 till n av vi, komponenterna, vi i kvadrat. Om vi har till exempel fallet när n är lika med 2 här, då ser vi att vektorns längd ges av Pythagoras sats. X, den första komponenten i kvadrat, gånger den andra komponenten i kvadrat, ger hypotenusan i kvadrat. Och det gäller även då i högre dimensionen n lika med 2. Okej, då tar vi ett exempel. Vi har två vektorer givna. Första vektorn V har komponenter 2, 1 och minus 2. Vektorn W har komponent 0, minus 2 och minus 2. Ska vi räkna ut skalärprodukten mellan de här två? Då får vi det genom att ta 2 gånger 0, första komponenten i varje, plus 1 gånger minus 2, plus minus 2 gånger minus 2. Och räknar vi ut detta så får vi att det blir 2. Så skalärprodukten ger ett tal, en skalär, som är utdata och indata så är den två stycken vektorer som är lika långa. Om vi ska räkna ut längden av vektorn V, då blir det roten ur och så komponenten är kvadrat plus varandra. I det här fallet 2 i kvadrat plus 1 i kvadrat plus minus 2 i kvadrat som är 9 och så har vi roten ur så det blir 3. Längden av vektorn V är alltså 3. En matris, en n gånger m-matris, det är ett rektangulärt talschema med n rader och n kolonner. Och den har element här, vi skriver om A11, A12 upp till A1M, A21 och så vidare upp till A2M. De är alla reella tal, de här elementen i matrisen. Vi ska också definiera vad matrisen är genom dess algebraiska egenskaper.
Och summation av två matriser sker på precis samma sätt som summation av två vektorer. Man summerar komponentvis. Så A, första komponenten här, första raden, första kolonnen, det blir A11 plus B11. Och sen på samma sätt. Så kan man addera matriser på samma sätt som man kan addera vektorer. Man kan också multiplicera med en skalär. Och det sker också på samma sätt. Man skalar en alfa här multipliceras in på varje element var för sig. Så vi får en ny matris av samma storlek. Fortfarande n rader och m kolonner. Men elementen blir nu alfa gånger de tidigare elementen vi hade. En till operation man kan göra med matriser är att transponera en matris. Och transponatet av en matris skriver man med t. Uppe till höger där. Och den är lika med då byter man plats på alla elementen så att man flyttar ner, byter rad och kolonn kan man säga. Så man tar element A, 1M och flyttar ner det hit. Och AN1 flyttas upp dit på samma sätt här. A12 flyttas ner till under A11 istället. Så man speglar matrisen. Är den symmetrisk så speglar man den längs diagonalen kan man säga. Så börjar man med en matris som är på det här hållet som har fler kolonner än vad den har rader. Då kommer den transponera matrisen och hamnar på det på den leden istället. Så rader och kolonner byter roll när man transponerar. Okej, om vi har en gånger ett matris. Den har alltså en rader så det är en sån här matris som är på högkant. Men den har bara en kolonn. Då kallas det för en kolonnvektor. Om man istället tar en matris som har en rad men m kolonner. Då kallas det för en radvektor. Så matrisen är en generalisering av vektorn i den meningen. Eller så kan man säga att vektorn är ett specialfall av en matris. Man kan också multiplicera en matris och en vektor. Så då har man en matris som är n gånger m och en vektor som är m gånger 1. Jag har skrivit upp dem här. Jag har skrivit den med transponat här för att spara lite plats. Så det är en radvektor transponerad, alltså blir en kolonnvektor. Och när man räknar ut den här produkten mellan en matris och en vektor, då ska man ta skalärprodukt mellan raden i matrisen och vektorn. Så första komponenten är den vektor som blir resultatet av produkten mellan en matris och vektor. Det är skalärprodukten mellan första raden och vektorn A. Så att vi får alltså A11 gånger X1 plus A12 gånger X2 och så vidare upp till A11 gånger X1. Och det går bara att multiplicera en matris och en vektor om antalet kolonner i matrisen är samma som antalet element eller komponenter i vektorn. Annars så är inte multiplikationen definierad. Så därför måste alltså det här vara n gånger m matris och då måste vektorn vara m gånger 1. Och resultatet det blir en n gånger 1 vektor. Så man kan tänka att m försvinner och vi får kvar n gånger 1 när man har gjort den här produkten. Så kan vi skriva produkten så här. A gånger x. Skalärprodukt. Mellan varje rad och kolonnen x. Okej, okay. Om vi har ett linjärt ekvationssystem så är n ekvationer och n obekanta. Då kan vi skriva det på det här sättet. Linjär ekvation a11x1 plus a12x2 plus och så vidare upp till a1nxn. Så vi antar nu att m och n är samma. Och det är lika med b1 ett högled. Det här kallar vi för ett linjärt ekvationssystem. Den här typen av system kan skrivas på ett väldigt kompakt sätt nu när vi har vektor- och matrisnotationen. Vi får nämligen så här enkelt att AX är lika med B där A är matrisen som har element A, I, I. Så det är den typen av matris som vi har sett nu tidigare. Alltså A11, A12, A13 och så vidare. Och X och B är då vektorer i Rn. Och de har komponenter xi och bi.
Då kan du se, vi såg tidigare när vi gjorde matrisvektornotationen, att tar man matrisen A gånger vektorn X så får man precis det vi har till vänsterlighet. Och det ska då vara lika med vektorn B. Då får vi den här kompakta notationen för ett linjärt ekvationssystem. Okej, okay. Man kan ta ett exempel här då. Om vi ska skriva det här linjära ekvationssystemet på matrisform. Då har vi x1 plus x2 plus x3 är lika med 3. x1 minus x2 minus x3 är lika med minus 1. Och 2x1 plus x2 minus 3x3 är lika med 0. Hur skriver vi det på matrisform? Ja, då introducerar vi matrisen A här. Nu ska det vara 1 gånger x1 i första raden. Då får vi en etta där. 1 gånger x2 ger en etta där. Och så en etta till, 1 gånger x3. Vektorn x innehåller x1, x2, x3 med de tre komponenterna. Och högerledet är en vektor som har komponenter 3, minus 1 och 0. Andra raden kan vi också se, då har vi en etta som multiplicerar x1. Vi har en minus etta som multiplicerar x2 och en minus etta som multiplicerar x3. Och så vidare. Så ekvationssystemet på den här formen kan skrivas igen. Ax lika med b. Med de här matriserna och vektorerna. Man ska försöka lösa det här ekvationssystemet, så kan man göra det till exempel med substitution. Så då ger vi nummer till de tre ekvationerna 1, 2, 3. Då börjar vi med att bryta ut x1 från den andra ekvationen. Så vi flyttar över allt till högerled förutom x1. Då får vi att x1 är minus 1 plus x2 plus x3. Och det sätter vi in i de andra två ekvationerna. Och förenklar. Då får vi två nya ekvationer. Då har vi eliminerat x1 ur ekvationen. Då har vi bara x2 och x3. Så 2x2 plus 2x3 minus 1 lika med 3. Och 3x2 minus x3 minus 2 lika med 0. Okej, okay, då kan man igen från ekvation 5 här säga att x3 är 3x2 minus 2. Och då kan vi sätta in den i ekvation 4. Då får vi en ekvation som bara innehåller x2. Då kan vi lösa den. Då kan vi lösa ut vad x2 är. Då får vi att x2 är lika med 1. Sen kan vi gå baklänges. Vi vet ju att x3 är 3x2 minus 2. Så då sätter vi in vad x2 är. X2 är lika med 1. Så får man att x3 också är 1. Och så slutligen får man gå tillbaka till den första ekvationen här. Att x1 är lika med minus 1 plus x2 plus x3. Så ser vi att också x1 är lika med 1. Så det här är en teknik som man kan använda för att lösa linjära ekvationssystem som är ganska små. Som inte har så många obekanta. Om man har väldigt stora system, om n är väldigt stort, då behöver vi mer avancerade tekniker för att lösa ekvationssystem. Och det kommer vi tillbaka till i linjär algebra, som är nästa bok. Man kan också ha linjära ekvationssystem, eller linjära system av första ordningens ordinära differentialekvationer. Ja, då skriver vi det på det här sättet. Det ska vara första ordningen. Så nu är istället för att lösningen bara är en funktion, så är det en vektor som innehåller n funktioner. Funktionerna u1, u2 upp till un. Vi ska ha första ordningens ordinära differentialekvation, så då ska vi ha första derivatet på den här, på de här komponenterna u1, u2 och så vidare. Så ska vi ha ett linjärt system. Det innebär att högerledet ska vara linjära ekvationer i u. Och de kan vi skriva som a11 gånger u1 plus a12 gånger u2 och så vidare upp till a11 gånger un. Sen har vi också en möjlighet att ha funktion b1 av x där längst till höger. Så vi har en obekanta funktioner, u1 upp till un, och en ekvation. Vi har också en begynnelsevillkor, så uj av 0 lika med cj, där cj är ett reellt tal. Då har vi ett allmänt system av första ordningens ordinära differentialekvationer som är linjära då. Och det här kan skrivas väldigt kompakt nu när vi har matrisnotationen. Nämligen, vi skriver vektorn u
som är deriverad med avseende på x är lika med matrisen A som innehåller de här elementen A11, A12 och så vidare gånger vektorn U. Då har vi sett att man får precis detta. Om man tar matrisen A gånger vektorn U så blir det A11, U1 plus A12, U2 och så vidare. Och sen har vi slutligen plus en vektor här B på slutet som har komponenter B1, B2, B3. Och så har vi begynnelsevillkoret att vektorn U i 0 är lika med vektorn C. Så det här är ett väldigt kompakt sätt att skriva system av ordinära differentialekvationer. Nu när vi har tillgång till den här matris- och vektornotationen. Och det hjälper oss också när vi ska lösa de här ekvationerna, speciellt när vi ska lösa dem i dator. I MATLAB till exempel, som kan hantera vektorer och matriser väldigt bra. Kommer ett exempel här. Att vi ska skriva det här systemet av två första ordningens ordinära differentialekvationer på matrisform. Så då står det att U1' är lika med 2U2 med begynnelsevillkoret U1 av 0 är lika med 0. U2' är lika med minus U1 med begynnelsevillkor U2 av 0 är lika med 1. Ja, då ska vi hitta en matris A här. Som ger oss det här rätta högerled. I vänster led så blir det bara precis U' för att vi har ju de här två komponenterna U1 och U2 redan i vänster led. Vi skriver det som en vektor med två komponenter, får vi U'. I höger led så vill vi ha en matris A gånger U. Och vad blir det då för matris? Ja, då ser vi i första ekvationen att vi ska få 2 gånger U2. Då tar vi matrisen A som den står här. Multiplicerar den med vektorn U, då får man 0 gånger U1 plus 2 gånger U2. Så det blir precis 2U2. Och här nere så får vi minus 1 gånger U1 plus 0 gånger U2. Så det blir precis minus U1. Så då har vi hittat en matris här, A, så att vi kan uttrycka det här linjära systemet på matrisform. Och begynnelsevillkoret ges ju då av matrisen C, där C är precis 1 och 0 och 1, komponenten är 0 och 1. Så då har vi hittat matrisform för det här systemet. I nästa föreläsning så ska vi gå vidare och prata om existens av lösning till sådana här system och hur man kan skriva högre ordningsord som system av första ordning.